Romaniac. Red Bull Romaniac. Martin! Red Bull Romaniac. Jag kör bort till den backen och drar ett par gånger. Ja. Tanken är... Ja, jag förstår. Jag kan komma på det hållet. Ja. Tar vi nästa gång. Med fläktar och bättre däck. Ja. Ja.
är så grymt. Martin, kompis. Det känns kul där när man ställer sig upp. Och man liksom känner att man håller på liksom att trilla i. Och man drar i styret hela tiden. Ja. Men jag har för dåligt däck. Men reklusen är kul, eller? Ja, det måste vara bra hjälpmedel. Ja. Ja, vad roligt. Jag kommer gärna hit här igen, eller? Ja, det är bra träning som fan. In i helvete. Det är bättre om man kan ta den hela dagen mitt på dagen när det är ljusare. Så när kör vi här nästa gång, Sten? Ja. Gick det bra nu, Mois? Ja, det gick bra. Ja, liksom du får bestämma, va? Så ja. Att, vi var lite yra i början. Ja, precis. Det var lätt så. Vi måste hålla koll lite bättre.